V65:ans första avdelning Copiats silverpokal Kraftplåt aktiebolag. Det går till hemmaamatören Sven Reinös nummer 12 Pampas SCR i sulkensats Stefan Söderqvist. Massor av priser, pokaler, vandringspris, chips. Ja, det ena med det tredje. Stefan, stort grattis till det här. Tack så mycket. Femte utvändigt, var det en position som du var nöjd med? Det är klart, jag hade väl gärna varit lite längre fram, men i gengäld så hade jag bra ryggar att gå på. Genom sista svängen såg Goops häst stark ut. Hur kände du dig i det läget? Ja, min kände stark då också, men sen visste jag inte riktigt hur mycket Björn hade kvar naturligtvis. Vad kände du när du vek ut ett spår och attackerade? Ja, det kändes bra. Då kändes det nog som att jag skulle kunna slå Björns häst. Det är ju en häst som har visat sig kunna duga på V75 på Solvalla. Din åsikt om hästen, främst egenskap? Ja, vad ska vi säga? Speedy häst, han har väl rätt mycket, men speciellt om man får spara speeden tycker jag att det känns som en fin häst. Hur skönt är det att vinna på Färjestadstravet under långfredagstravet? Ja, det är härligt. Man åker långt, så då är det skönt att det går bra. Ditt största minne av Copiad? Ja, det var elitloppet mot Panchip. Vi ska ta några ord med Sven Reine också som hästens tränare. Stort grattis där. Tack så mycket. Hur kände du dig i sista sväng? Nervöst? Ja, jag tyckte det såg väldigt bra ut. Han fick ett bra lopp från det svåra utgångsläget. Så tyckte det såg bra ut där. Det är en häst som har visat sig inte vara så tokig. Han har ju visat sig väl framme på V75 Solvalla och nu här. Vad i dina ögon främsta egenskapen på den här hästen? Han är travsäker, han har bra inställning, vinnarskalle och snabb naturligtvis. Har du tittat i propositionerna? När får vi se nästa gång? Nej, det har jag inte gjort. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Innan vi lämnar dig, ditt främsta minne av Copiad? Det är naturligtvis elitloppet när han mötte Panchip, tyckte jag. 1994. Det är ju faktiskt rankat som en av de största ögonblicken i svensk historia när Copiad plockade ner Panchip eller slog Panchip. Men nu var det Pampas SCR som ska hyllas. Stor applåd, Sven Reinö, Stefan Söderqvist.